Ja ni allesammans, då var vi här igen. Det var dags för avsnitt 5 av Pokerpasset med VT-podden där vi går igenom allting inom svensk poker och även internationell poker också. Vi hoppas att ni ska gilla det här avsnittet, för lite speciellt avsnitt. Vi sitter här också med Monopol som gästar oss, även känd från poker.se, 1X2. Ja, kul att ha dig här. Ja, tack själv. Det är kul att vara med. Daniel också här vid min sida, men Robin han fick gå åt sidan idag för att göra plats för Monopol. Så vi tänkte att vi skulle gå igenom lite kring Monopols pokerhistoria, lite om hans liv och han gör inom den svenska pokerscenen, och förhoppningsvis även lite olika historier också som han kommer dra. Så vi kan väl säga så, Monopol, berätta lite om vem du är och vad du gör. Vad heter du på riktigt? Per Andersson heter jag. Men ja, vem är jag? Jag bor i Skara, gjort hela mitt liv. Jag är väl närmar mig så mycket gubbe man kan göra. Jag är 48 i år, så att tiden rinner på. Jag har två barn, en dotter som är 16 och som har gjort mig gråhårig, och en son som är 11 som jag typ aldrig ser. Han är bara ute och spelar bandy och fotboll. Så att, ja, nej, det rullar på. Annars så... ja, nej, det är väl det. Härligt. Härligt. Och tänkte också lite rent pokermässigt, för pokern är väl ett av dina större intressen, eller åtminstone har varit. Vi har ju dragit en hel del battles på Svenska Spel bland annat under åren, och ja, man har sett det varit där under en lång tid. Så du kan väl berätta lite också om din pokerhistoria, lite hur du startade och när du började och hur du kom igång. Alltså, jag började ju spela poker långt innan själva pokerboomen, men då var det ju, vi var väl lite före våran tid kan man säga, för jag hade ju biljardhall när jag var yngre. Jag var 19 så köpte jag en biljardhall som jag drev, och då spelade vi ofta poker på kvällarna, men då var det 32-korts poker, alltså ungefär som 6 plus hold'em kan man säga idag då, fast vi spelade med knäckt öppning. Så man tog bort 2, 3, 4, 5, 6 och så spelade man 4 man, och så var man tvungen att ha det knäckta för att öppna dem minst. Och vad vi gjorde var att jag stod på jobbet och kopierade 100 lappar, 50 lappar, 20 lappar som vi använde som istället för marker då. Det fanns ju inga marker på den tiden. Så vi hade liksom kopierade pengar, och så fick man köpa in sig, det blev som en turnering då. Man fick köpa in sig för 200 och så fick man 10 000 i kopierade sedlar då. Och sen var det liksom, så spelade man till en person hade allt i princip. Så att det var ju ungefär som en turnering. Och så spelade vi alltid varje julafton, spelade vi alltid. Efter alla hade firat jul och sådär, så brukar vi spela julpoker. Och det var ju alltid samma personer som vann varje år. Det var jag eller Christian. Så att intresset började väl redan då. Och sen så kom ju Hold'em, började spela 2003 tror jag. Och började väl spela lite på nätet sådär, på partypoker och multipoker. Men det slog väl inte riktigt. Nej, PokerStars spelade jag inte alls på. Nej, okay. Det var bara partypoker och multipoker, och så lite de här Paradise Poker och de här lite B2B-nätverken var jag inte så mycket på. Jag trivdes aldrig riktigt där. Men alltså, nätet överlag var ganska så lugnt för mig. Det var liksom så här någon helg när man, för jag spelar nästan uteslutande live poker, speciellt när kasinot hade öppnat där. Och sen hade vi en klubb i Falköping som jag var på i stort sett varje fredag och spelade då. Så att det var mycket live poker. Online började inte jag spela egentligen på Svenska Spel så jätte intensivt förrän 2017 kanske, eller något sånt där. Jaha. 2017, 2018, någonting i den stilen. Vet inte, det syns rätt väl på min graf på Sharkscope.
Man ser liksom att det är ingenting, ingenting, ingenting. Och sen börjar det någon gång där vi... För det var så här, jag jobbade på Scan i många år tidigare då. Och när man jobbade där så var det liksom, då jobbade jag och så spelade jag livepoker. Och sen blev jag uppsagd, inte 17, 2015, det var nog årsskiftet där, 15-16 tror jag. Mm. Då började jag, för då blev jag uppsagd från Scan och då tänkte jag, nu ska jag spela poker på heltid. Så då började jag spela poker på heltid 2016 där. Och då började jag ju typ, ja, när man kunde spela på heltid så började det gå lite bättre. Men man blev ju helt asocial. Alltså, då hade jag ju också min son i född 2012. Så att det var ju alltså, ja, man hade ju små barn och sådär. Och man blev liksom, man satt och spelade hela nätterna. Och man, jag fick liksom inget socialt liv överhuvudtaget. Så att, nej, det var ingenting för mig märkte jag sådär. Så att man ökar väl lite mer. Då var ju klubbpokerscenen ganska stor, så man åkte ju runt här i här omkring och spelade livepoker mycket då. Ja. Så att, men sen numera så, nu vet jag inte, jag tror inte jag har spelat live. Ja, jag spelade, men sen pandemin, vet du, jag vet inte när jag spelade livepoker sist. Så det saknar man ju lite. Men det, man tycker inte riktigt man har tiden nu, för man får ju åka en bit när man bor i lilla Skara. Är du sugen på att åka till SM bland annat? Ja, jo men det är jag, men alltså just när man jobbar, det blir så tvetydigt allting, för att det blir så svårt för mig att åka till ett sånt event som SM och så ska jag betala det ur egen ficka och så ska jag inte jobba. Alltså, eller också får jag betala för att jobba. Alltså, det är så svårt att, så att det blir liksom att i sådana fall så ja, då får de skicka mig i sådana fall för att man ska åka, för att det är nästan omöjligt att åka på ett sådant event privat. Alltså, så att därav så blir det lite sådär att man drar sig lite för att åka på sådana där event, tyvärr. Vilket är tråkigt, men har du varit på några SM? Alltså tidigare? Nej, bara inte förbundets, bara Cosmopol i Stockholm. Mm. Det är ju lite enklare kanske också. Ja, när man har familj också så är det ju enklare, för att det är svårt att vara borta en vecka liksom. Så att annars, nej, men det vore jättekul. Så att det är klart, det är något på bucket list såklart, att man vill spela ett alltså. Nu kan vi ju inte riktigt säga exakt vart klubbarna och så är, men är det mycket action fortfarande i Västra Götaland, liksom klubbscenen? Jo, men det är det, men det har blivit en liten sjuke på pokerklubbarna här omkring i alla fall. Att, alltså förr i tiden, när jag var på den klubben i Falköping, så var det en profil som heter Hammarn som hade klubben. Han är, en del vet vem han är, en del vet inte vem han är, men... Han var ju så här, han brann ju för poker, så han var ju liksom, han byggde ju från botten så att säga. Han hade ju allt från 200 kronors turneringar på söndagar för att dra in liksom nybörjare och nya sådana som var nyfikna och sådär. Och sen hade han kanske någon 500 kronors WIBA, och så hade han någon sån här månadsfinal som kostade 2000. Så det fanns något för alla. Men jag såg nu till exempel hade de en påskturre, och då var det 1000 kronor med rebuy och add-on. Och du vet, det blir för dyrt. Alltså, du får en klick, alltså det blir så liten klick som tycker att det är värt att lägga då. Alltså är det 1000 och sen add-on, alltså det är minst 2000, du får ju räkna med kanske 4000. Ja, visst, det är kanske mycket, dubbel liksom. Rebuy, alltså som ja, har bett, alltså, ja, det blir ju lite orättvist också när det alla blir lite för mycket. Ja, det blir, man kan inte bygga på samma sätt. Du får en klick på kanske 20 spelare som du får försöka attrahera istället för 60-70. Ja. Och då får du inte ihop. Så nu blir den inställd då. Men det har ju med att göra att de som driver klubbarna tar ju 10% i rake. Mm. Och då vill de ju ha in så mycket deg som möjligt i prispotten för att de ska kunna... Och då har det blivit... Jag ska inte säga fel, för jag fattar ju att de har ju kostnader och behöver gå runt också, men samtidigt de har svårt att hitta ett mellanläge där det, liksom, det kanske hade varit bättre att spela en 500 kronors freeze out än inte alls. Alltså
om du först, alltså för att locka ett större antal då. Men jag vet inte, det är väl svårt att hitta något mellanläge där kanske. Ja, det är svårt. Det är, alltså det, just klubbscenen i Sverige är ju, men jag tycker den är hyfsat bra blandad ändå. Vissa kör ju väldigt låga turneringar och vissa kör ganska högt också. Alltså jag tror att den modellen är att spela ganska låga turneringar och sen ha lite dyrare en gång i månaden. Ja. För att då kommer även de här, som bara vill spela dyrare, de kanske kommer att spela bara för att de tycker det är kul. Exakt. Även en vanlig turnering som kanske bara kostar liksom, om du har 200 kronor rebuy och det kostar 800 spänn att spela, alltså, de kanske inte är intresserade av det första priset så, men de kanske kommer dit bara för att slappna av och köta lite skit och sådär. Det blir en större gemenskap och sen växer ju det där. Folk som bara spelar, det vet man ju med sig själv också. I början när man åkte och kanske betalade 2000 kronor för en påkutning, så tyckte man ju man är görnervös liksom, och sen när man har gjort det ett par gånger, så då går det utan att man tänker på det liksom. Så att man måste ju börja någonstans. Det går liksom inte att få in massa folk när det kostar 3-4 tusen att spela liksom. Nej, speciellt om man inte riktigt har liksom en grupp. För det kan vara lite skillnad om det som man känner väldigt många som man kan dra in från en annan klubb exempelvis. Jo. Men ja, om man ska starta från grunden så tror jag att det är fel väg att gå i alla fall. Ja, framförallt om det är Västra Götaland, där det är lite glest mellan klubbarna, ja. I så fall. Jag vet inte riktigt alls hur många klubbar det finns i Västra Götaland. Nej, men det finns, vi har en klubb här i Skara med, men de spelar bara mörkpoker. Det är här gamla gubbar liksom. Så att de har kört alltså, men jag, mörkpoker är inte riktigt min grej längre. Så att jag tycker inte det är så kul. Men de är ju å andra sidan helt galna. Så att, men de är ju med ett gäng på kanske 8-10 stycken som sitter och byter pengar liksom varje vecka, va? Så att, men det, de tycker det är kul, så att. Var du någonsin i Mariestad och spela back in the days? Ja. Det var du. Jajamän. Så där har jag varit ett par gånger. Då det var väl ja, var du menar i källaren, eller? Nej, biljardhallen där. Alltså jag vet en klubb som var typ i jag vet inte riktigt vart man ska. Inte riktigt biljardhallen tror jag. Alltså det var en källare ryck ner i alla fall. Nej, det har inte varit. Nej, okej. Jag var bara i biljardhallen där och spelade. Ja. Det kanske var före min tid. När var det här? Var det här i början av 2000-talet eller när var det? Ja, det var det mitten på det, 2007-2008 kanske, något sånt. Ja, jag var ju vid liv i alla fall, men jag hade inte börjat spela poker. Nej. Okay. Så det kanske hade flyttats då, men ja, det är spännande. Det är i alla fall därifrån som jag är uppvuxen, så där har man, det var där man började spela poker med alla möjliga personer. Ja. Fantastiskt. Kommer inte ihåg exakt vad de heter. Det fanns ju ett gäng, finns ju ett gäng på Mariestad som spelar fortfarande, som några av dem är rätt duktiga där. Spelade du med Johan? Eriksson? Ja. Nej, kommer jag inte ihåg. Jag är så jävla dålig på namn också, vet du. Jag kommer inte ens ihåg barnas dagisfröknar efter 8 år på dagis liksom, vad de heter. Jag kallar dem för hundla mörkåriga och sådär. Jag är jättedålig på namn. Men det var en kul tid såklart. Men den kommer nog inte riktigt tillbaka, det tror jag inte. Nej, det är väl lite svårt. Och allt det där med familj och allting, det är också väldigt annorlunda. Jag vet ju själv, eller hur det hade varit nu när man liksom inte har något förhållande eller så, så man kan lägga enormt mycket mer tid på poken, vad man kunde göra förut och tänka lite mer på sig själv. Så det är väldigt, väldigt annorlunda än att ha familj och allting också. Suveränt. Någonting som vi ställt egentligen alla våra gäster som varit med. Du som spelat poker ett tag och inte varit med ända sedan i början. Om du hade haft all kunskap som du har nu, vad är det som du skulle vilja vetat när du började spela poker som du känner till nu? En ganska svår fråga, men jag tycker den är väldigt intressant. Jag tror hans kamera har säkert ihop lite. Nej, det funkar. Nej, okej. Okay. Ja, då är det bara för mig. Ja, så till att börja med så kan man väl säga att just det är väl ganska intressant fråga, så med tanke på att de som börjar spela nu förstår nog inte riktigt hur mycket poker har utvecklats på de här, säg 20 åren då, som det har varit riktigt poppis då. Och då,
Alltså hade du kunnat det idag för 20 år sedan, så hade du ju printat pengar rakt ut. Alltså så mycket har det förändrats. Så att, men ska jag säga någonting, så skulle jag, om jag skulle få prata med mig själv för 20 år sedan, när jag kanske började spela som mest, så skulle jag väl kanske, då skulle jag väl kanske säga till mig själv att att jag ska veta varians, volym, och att det inte vara för evigt. Liksom variansen, att den är så sjuk. Att man att man lär sig, och att man lär sig acceptera variansen helt enkelt, och att det handlar om volym. För det tror jag inte jag förstod i början, att om man är en vinnande pokerspelare, ju mer just det här konceptet, att om du är vinnande och har kanske en roj på 20%, säger vi då, bara för att ta en summa, så spelar du en turnering för 200 kronor, så liksom, då har du ett väntevärde på 40 kronor. Och det gör att om du kan trycka in 200 turneringar på en månad istället för 20, så kommer du gå mer plus. Alltså just den biten tror jag att jag greppar nog inte riktigt i början. Nej. Så att det är en varians, volym, och att man ska, att man ska passa på medan det vara, för det kommer inte vara för evigt. Det trodde man ju att det skulle göra. Herregud, ja. Ja, den saken är ju att poken, som du sa, utvecklas så enormt. Om det hade varit som det var precis efter boomen hela tiden, så då hade det ju varit enormt bra. Men det är ju såklart, poken utvecklas, och de som lägger in pengarna i spelet, de slutar kanske spela, och folk blir bättre och allting sånt där. Så det blir en tuffare marknad, PE, med att liksom vara professionell pokerspelare i så sätt. Så tycker det är... Jo, men det märker jag ju på min umgängeskrets. Alla spelar ju poker liksom ett tag. Verkligen alla, alltså. Och nu idag, av dem, säg om jag hade 20 polare som spelade poker för 20 år sedan, så är det kanske 2 som spelar idag. Så att det är inte så konstigt. Nej. Nej, de har bara inget intresse. Det är det, alltså, jag vet, alla mina kompisar spelar också poker, men det är ju ingen som vill nu. Och om det är som man skulle spela, då kanske att man spelar en gång per år, och man spelar en 100 kroners turnering liksom hemma, någonting sånt. Ja, jag har ju ett jättebra exempel. Jag har ju en kompis, Christian Omfält, som jag alltid har hävdat är, alltså, en oslipad diamant. Han är ju, jag kan garantera dig att han är en av Sveriges mest talangfulla pokerspelare. Men och han levde ju på poker. Han sa ju upp sig och började leva på poker när det var som tuffast. Men träffade tjej, fick barn, och nu spelar han typ, ja, men du vet, så här långlördag och djupet någon lördag när han tar några bärs typ. Det är liksom det är den. Men han har ju liksom, han fullständigt mosar ju allt och alla när vi spelar som mest. Jag vet inte om vi har varit på Cosmopol 20 gånger under den tiden vi kände varandra, inte ens 50 gånger, säger vi då, så tror jag han kanske gick plus 48 gånger och jämnt 2 gånger. Jag tror inte han gick back någon gång när vi åkte till kasinot, och då spelade han ju bara cash game. Ja. Han är ju otrolig, men sen har ju han haft sina andra saker för sig, som Han gick till finalbord som chipleader i poker, online-SM på Svenska Spel där, men då fick han ju panik. Det vet inte. Det är svårt kanske. 2012 kanske. Ja, okay. Stilen. Han hette... Ja, jag tänkte nicket. Han hette ju alltså... Jo, B. Kärban. B. Skevan heter han nu mer för att... Ja, okej, men ja, det kände jag ändå. Det är ju en story för sig hur han bytte nick då. Jag fick ju ringa till Svenska Spel och ljuga. Får jag säga detta? Ja, han fick ingen action i alla fall längre än han hette B. Kärban. Så han var ju lite knäckt där. Vi ringde ju till Svenska Spel och körde någon riktig jävla grej där, att han var mordhotad och grejer. Och att han var ljög rakt ut typ. Och då bytte de ju nick till honom, men då bytte de ju till Skevan. B. Kärban är ju någon gammal hockeyspelare från Brynäs. Han är i Brynäs här, tyvärr. Ja. Så då bytte de till B. Skevan, men det var ju bara att alla notes och sånt följde ju med. Så det spelade ju ingen roll. Nej. Så att, men det finalbordet, han inledde ju som chip 2, tror jag, strax efter chipleader. Men sen var det ju 10-mannabord på den tiden, så när det var
9 kvar, då hade han slått ut en. Då var han rätt stor chipleader. Och sen blev han 8. Ja, ah, okej. Okay. Så, och då... Ja, här har du hans typ då. Han, vi hade ju bytt oss, jag hade 10% i hand då. Och när han hade åkt ut där så ringde han till mig och sa, för det var ju på den tiden, det tog ett par dagar innan man fick in pengar på kontot och sådär. Ja. Så han där, ja, jag har tagit ut pengarna nu. Jag drar till Thailand. Vi hörs. Och sen hörde jag av honom på 2 månader typ. Ja. För då, han fick sån panik typ över att det hade gått så då. Så han var lite volatil på det sättet, men han var ju så extremt rolig alltså, och väldigt väldigt ödmjuk och givmild och sådär. Och han var ju riktigt vass, så han höll ju till mycket på det 2+2-forumet där. Mm. Och jag vet ju han var inbjuden i någon sån där hemlig grupp och diskuterade händer och sådär. Och sen han var ju liksom så före sin tid, det här med stop and go till exempel. Mm. Som blev poppis någon gång där. Det berättade han ju för mig liksom ett halvår tidigare innan det blev vedertaget. Så berättade han ju för mig liksom så här. Så att han har lärt mig mycket kan jag säga, och gjort mycket för min pokerkarriär. Det skulle han nog inte erkänna idag, men för han tycker, han har alltid tyckt att han är kast typ. Men jag säger, han är en oslipad diamant. Ge han en riktig coach och en liten rulle, så lovar jag dig att det skulle bara explodera. Ja, kan, spännande. Kanske blir vår första rekryt då till Value Town Team i så fall, om vi drar, får sponsra en liten rackare i så fall. På kontakt. Han är sjukt vass alltså. Han, som sagt, han är en sån där ödmjuk kille med det, vet han. Han har aldrig några ambitioner överhuvudtaget, men vart han än hamnar så blir han alltid chef. Det är liksom, ja. Jag hjälpte efter han jobbade heltid, eller eftersom han spelade poker på heltid, så hjälpte jag han att få jobb på Jula här i stan. Mm. Och då skulle han bara jobba helg liksom och sådär, för han ville inte jobba 5 dagar i veckan. Sådär. Och då, nu är han typ helgansvarig för hela helgskiftet. Det tittar vad han gör, så är han liksom, det bara rullar på för honom liksom. Så att han är otroligt trevlig kille faktiskt. Jula har väl sitt huvudlager i Skara också, eller? Är det inte så? Ja. Ja. Och då så bygger ut annan min. Ja, precis. Skulle du säga att det här med att prata med liksom kompisar i poker och sånt, att det är det som har gjort dig liksom bättre i poker främst? Eller är det någonting annat som du känner gör mer? Ja, jo, men det är det ju. Alltså, åtminstone då på den tiden när jag var nybörjare och sådär, då fanns det inte så mycket litteratur och sånt. Det var ju kanske Supersystem och lite så coaching-sidor och sånt fanns ju inte överhuvudtaget, utan det var ju lite material. Det var ju folk som löp på YouTube i princip, där de gick igenom händer och sådär. Så det var ju mycket diskutera händer oss emellan, så gjorde att man utvecklades. Men sen på senare år, så jag vet att jag fick en nytändning när jag började titta på Lex Waldhaus när han streamade där. Mm. När han var ny. För han var en liten idol sen, jag vet inte om ni har sett det klippet på YouTube, men Crushes Souls, när han bluffar samma kille via VSOP och sen slår han ut honom. 8 gånger. Nej, men så han har alltid varit en liten idol sådär, och då började jag titta på han, han streama och liksom lyssna på hans sätt och tänka och sådär, och för han var ju väldigt öppen med sitt spel i början, hur han tänkte och varför och så vidare. Och då gick man vidare från det, och sen började man lyssna lite på Doug Polk när han började sända då liksom, och titta på han, hur han tänkte och så vidare, och så liksom försökte man testa sig fram själv då lite sådär. Så jag vet ett tag så att jag spelat bara typ 3 dollars och 5 dollars turneringar på PokerStars, för jag ville vänja mig vid de stora fälten typ. Mm. Och så testa såna där saker. Så sådana grejer har man ju gjort mycket själv så, för man har inte haft så mycket liksom, ja, men sånt som man kanske får gratis idag fick man ju inte förut. Ja, nej, men det är det jag säger liksom, att jag kan också uppskatta och sitta och titta på duktiga Twitch-streamers, även fast jag liksom streamar själv och har mitt egna spel, men jag tror man kan lära sig mycket bara att titta på en Twitch-stream eller ett YouTube-klipp, och
Alltså absolut. Där är en bra start skulle jag säga om man är ny till poker liksom. För det ja, jag tror även om du liksom har ett par år på nacken inom poker så är det så här, även om du inte lär dig någonting nytt så kan du få aha-upplevelser. Alltså ja, just det. Du vet såna grejer kan man få liksom. Så att ja, jag tror det är, jag, alltså man måste hålla sig ajour liksom. Det går inte annars. Det är liksom. Nej. Så att jag tror även om man har det på nacken så tror jag inte alls det skadar och repetera vissa saker liksom, så att man får tillbaka sin stomme eller ja, sin grund att stå på liksom. Jo. Man blir rostig så snabbt i poker också. Jo, men exakt. Om man är borta ett år så missar man allting. Man glömmer bort liksom alla ranger om det som man har sånt. Man glömmer bort sitt spel och det som du säger, man behöver bli påmind om saker och liksom få de här aha-upplevelserna. Just ja, det var så här det var. Eller oj, så det där, det har jag hört förut, men det hade jag glömt bort så. Ja, exakt. Och sen tror jag det är extremt viktigt när man går dåligt att man har en grund att falla tillbaka på som man känner sig trygg i. För att liksom hitta vändningen då så att säga. För alltså det är också någonting som man bara måste acceptera. Ingen vinner ju jämnt liksom. Man måste ju acceptera att man kommer gå back liksom. Ja, och då är det ju extra viktigt då att vara trygg i sitt spel och kanske ännu mer. För det är ju också så här, de flesta har ju varit i downswings på något sätt. Och sen vissa har haft det längre och vissa kortare. Och det är liksom så varje en som funkar. Men också så här att man börjar tvivla på sig själv. Ja. Den delen tror jag är väldigt stor och vanlig. Ja. Och det har jag känt av själv också. Så att... När man är in downswing tror jag också att man kan skapa sin egen otur. Alltså att utsätta sig för situationer som man normalt sett inte gör, vilket gör att man ökar variansen och så skyller man på otur då. Att titta här, jag fick in det med S-kung mot S-knekt liksom. Då är det ju jättebra att kunna bolla med någon annan pokerspelare i samma kaliber eller kanske ännu bättre. Då är det ännu bättre och se liksom, spela in en session i OBS eller någonting, eller låta han sitta och titta med om man typ gör stora misstag. För att jag tror att man verkligen kan hamna lite fel. Nej, men det kan vara små grejer. Det kan vara liksom såna saker som att när du har dålig självförtroende, säg att du kanske har 9-9 big blind och så när du är i zonen så flättar du en race, och när du är osäker så går du all in. Och så, alltså, bara en sån grej kan ju vara du kanske gör såna felbeslut som kanske inte är felbeslut, men som kanske är väldigt varianskrävande istället då, som gör att om du hade gjort på något annat sätt så kanske du hade vänt den där trenden lite snabbare då. Så att... Verkligen, jag håller med. Ja. Känner du, eller har du haft någon downswing på det sättet? Alltså så här, eller som du minns det... riktigt rejält liksom? Nej, det har jag nog. Jag tror jag kollar grafen där på Sharkscope och det ser ju stabilt. Jag tror jag lärde mig av min pappa att, för han sa till mig att för länge sedan när han hade med trav, då sa han till mig så här: man måste vila sig i form, sa han. Och det tror jag är ett bra det tror jag är ett bra tips, att när det går riktigt dåligt, ta ett break. Ja. Ta ett break. Verkligen. Och börja om på lite lägre nivåer för alltså hitta glädjen igen liksom. Ja. För alltså det är roligt att vinna en 50 kronor större också om man inte om man har gått riktigt jävla dåligt, så är det liksom, jag har ju en sån, jag spelar ju alltid den där 50 kronors Omaha-törren på Svenska Spel som är 9:30 bara för att jag tycker det är kul. Och det är liksom avkoppling för mig, det är som att titta på en serie eller vad som helst. Alltså, och sen har jag liksom en grej då, att det jag vinner vänder jag på någonting igen och sen på natten liksom. Ja, men det är bara en grej liksom, för att jag tycker att det är kul. Så att glädjen tror jag, det är det viktigaste. Det får inte bara bli ett måste, och det är väldigt lätt att det blir det, speciellt om man spelar på heltid. Det blir en press och det blir en liksom, och då bränner du ut dig. Du kommer aldrig hålla i längden om du inte liksom tycker att det är kul. Nej, det är ju viktigt.
handlar mycket om, alltså poker handlar ju så mycket om hur den hanterar allting mentalt kring, kring det mesta. Ska du spela heltid så, alltså när du hamnar i en downswing, du känner att du, ja, men kan jag ens liksom slå 11 dollars turneringar? Förut så kanske man kände att jag kunde liksom slå 109 dollars. Så liksom den delen är, alltså klarar du inte mentalt, då kommer det vara svårt att kunna spela poker på en högre nivå. Eller faktiskt kunna leva på det också. Och det är det som blir det tuffare i hela. Så att kunna klara av alla de här sakerna och kunna känna att man har självförtroende med, ja men absolut, nu går jag ner lite i stakes för att jag känner att, ja men jag kanske inte bör spela här uppe för att jag vet att det kommer påverka mitt spel så pass mycket också. Ja, och alltså man är, jag tror de flesta människor är vanedjur, och har du ett schema som du brukar spela så är det väldigt lätt att det bara rullar på. Det är väldigt lätt att du liksom spelar samma, men jag, alltså är man i en downswing, du vet på ett ungefär vilka turneringar du brukar ha mest framgång i, så att liksom håll dig till dem och hitta tillbaka innan du liksom utökar ditt schema igen. Sen är det svårt för att, som vi sa förut, det handlar ju om volym, så att det är en balansgång. Det är svårt alltså. Jag menar, leva på poker idag är otroligt svårt. Så att det krävs mycket arbete, och det är det jag tror folk inte riktigt förstår, att ska du leva och lyckas klara och liksom försörja dig på att spela spel idag, så krävs det ungefär lika mycket plugg som det kräver spel. Absolut. Alltså analysera ditt spel, lära dig saker, titta. Så att spelar du 8 timmar, så ja, du behöver ju analysera ditt eget spel åtminstone 2-3 timmar liksom. Så att ja, det är svårt. Definitivt. Och kanske jobba med andra människor, få en coach. Att man måste fokusera på träningen, man måste äta bra. Det är inte som liksom det var back in the days med att du kunde sätta dig ner på bordet, dricka lite whisky, röka en cigarr, ha det lite gött och sen gå hem. Krossa ändå. Framförallt så var det ju så mycket mer pengar i omlopp med, så att även om du backar liksom, alltså, i cash game-mässigt, om du backar 10 inköp en dag, då kunde du ta igen det dubbla dagen efter liksom. Det är lite svårare idag om du, det är lite svårare idag att vinna 20 inköp en kväll än vad det var då liksom. Så att och all rakeback och allting som var liksom förr i tiden. Det fanns mycket bättre deals också med att man, man i princip liksom gå break even, men sen fick du tillbaka liksom rakeback, och det var det som du levde på. Så var det. Så ja, det var helt annorlunda. Och när vi ändå kommer tillbaka till liksom back in the days, i och med att du var med här under liksom 2000-talet och alla de här profilerna som var med, man fick se Phil Hellmuth, man fick se Phil Ivey, man såg Mike Madison och allting, och just de här personligheterna som är på den tiden, hade du någon som du tyckte om lite extra eller som du tyckte var en rolig karaktär? Ja, jag var väl då i alla fall väldigt förtjust i Daniel Negreanu, som många andra, men där har det ju gått ut för rejält kan man väl säga. Det han gjorde för poker när han var ambassadör för PokerStars tror jag är svårslaget. Sen är det klart att alla de här som kom där, när Victor Blom slog igenom till exempel, så är det klart, det var ju helt galet. Det var ju folk som liksom ställde klockan för att gå upp och titta när han spelade liksom, och sådär. Så att det är svårt att nämna någon enskild så där, som utav de här superstjärnorna. Men annars på svenska scenen så vet jag inte. Alltså generellt sett kan man väl säga att jag tycker de är så otroligt ödmjuka, alla svenska pokerspelare. Alltså även de som är allra framgångsrikast. Det är riktigt sköna snubbar alltså. Det är inte det här. Det är klart det finns någon som är lite taktisk. Inte det amerikanska. Alltså det, nej, är det. Det är liksom, jag menar, ta alltså den som jag minns mest är väl kanske Christian Jeppsson. Jag tänkte precis fråga. Ja, jag också tänkte också på just honom. Ja, men alltså killen är, han är ett unikum liksom. Han är alltså varit på toppen så många år som han har varit, och liksom
Och ändå så fruktansvärt ödmjuk liksom överlag och liksom, nej, jag skulle kunna skicka till han idag och fråga om jag kan få intervjua han, så ja, men vad ska du prata med mig om, du vet så här. Ja, det kan väl jag göra då, du vet så här. Han liksom allt ställer alltid upp på allting och har alltid tid och svarar och så där, så och jag tycker det är ganska genomgående, även det har man märkt liksom, även de här de även liksom Åsis och alla de här som är störst. Det är ju några som är lite svåra, men i liksom i genomgående så är de ju extremt liksom trevliga och inte alls några killar liksom som springer och sprätter pengar omkring sig liksom. Nej. Så att Det är inga William Thorsson längre. Nej, det är sjukt. Jag tänkte precis på honom och tänkte säga det, men ja. Det är väl senast. Alltså, han är väl den som har varit mest så kanske. Ja, han är väl han, jo, men han är väl våran pokers bad boy kan man väl säga. Alltså sen om man ska sätta åt sidan allt tragiskt som har varit på slutet nu, så just när han var på topp så där, så alltså där har du ju stories, alltså satt ner med han en kväll och så kan han nog berätta både det ena och det andra. Jag har ju hört alla möjliga varianter om hur han har liksom bränt hela VPT-vinster vid blackjackborden och vet, sådär. Så att men han, jag vet inte, någon, lite sorgligt sådär ändå, för en jävla genuin kille egentligen. Sen är det klart att han har väl haft sina demoner som han har kämpat mot, men att han var en talangfull pokerspelare kan ju ingen ta ifrån honom i alla fall. Så att men ja, det finns en del. Det finns en hel del. Alltså just det här, alla historier man fick höra från Dybban flyttar in back in the days också. Det var också en av de punkterna som man fick höra, alla de här svenska liksom duktiga spelarna. Och det var också spelare som kanske var liksom SVS-regs och vissa som kanske hade vunnit någon live-tour och allting. Man fick höra det lite allt möjligt. Så den saken saknar jag väldigt mycket faktiskt. Jag tyckte det var riktigt härligt att kunna se på. Ja, den Dybban flyttar in var ju något som man. Och sen ja, alltså, det är klart, jag har ju fått höra en del off air så att säga om just de här som man kanske inte, jag tror inte han vill att jag ska dra det här, men det har ju varit väldigt mycket stories just kring de här när han har varit alltså på de här som där det liksom har hänt saker som man liksom bara va, så att jag tror att det finns någon marknad för det. Det skulle nog vara kul om man tog upp den bollen igen, kör en Dybban flyttar in 2.0 eller någonting. Ja, okay. Jag sa ju till honom i alla år att jag ville göra en Dybban flyttar in. Att jag ville flytta in hos honom. Ja. Där men det blev aldrig av tyvärr. Men, ja, men det hade varit kul, så att det kanske man skulle göra en sån. Mm. Monopol flyttar in hos Dybban. Alltså, bara för att se hur han. Du kan ta över den manteln, känner jag. Man skulle behöva ha någon Dybban igen som liksom som gör på det sättet faktiskt. Någon som brinner för poker på det sättet och liksom anammar just de här proffsen som vi har. För det har ju hänt en hel del. Alltså det har bytts ut ganska mycket nytt folk. De som är duktiga nu, de svenskarna, de kanske inte spelade förr. Och de som var duktiga förr, de kanske inte spelar nu. Så bara få se den scenen. Det tror jag hade gjort jättemycket. För svensk poker i alla fall. Ja. Det hade varit otroligt kul. Det är bara han hade lite annorlunda budget bara. Ja, förstås. Ja. Svenska spel oändligt djup kassade speciellt på den tiden också. De kunde ju kasta pengar efter dig. Mm. Så att det är lite skillnad idag, men det går ju att få till alltså. Det är alltså går ju att få till vissa såna resereportage och sånt där. Vi jobbar ju på det på poker.se och få till samarbeten och sånt för att man ska kunna, alltså typ i Unibets namn eller i PokerStars namn eller sådär, att de liksom står för en del av kostnaden då för att kunna göra såna där saker. För det gynnar ju dem också såklart om pokern kan växa, så att. Självklart.
Självklart. Ja, det hade varit någonting att göra, Danne. Value Town. Value Town flyttar in hos våra medlemmar. Eller? Hade varit häftigt. Ja, men det hade nog folk tyckt var kul även det. Det tror jag. Mm. Det tror jag. Speciellt om man... Vi behöver bara hitta lite sponsorer till. Ja, det är ju det. Ja. Eller man bara flyttar in hos någon mer. Alltså det... Det är väl lite det som våran community gör också, med att vi anammar de personerna som kanske inte alla känner till. Och vi har någonting roligt, man liksom har sett ett nick i Twitch-chatten, folk vet vem namnet är, men man vet ingenting bakom liksom nicket. Ja, men det är så man bygger en community, och det var lite så Svenska Spel var ifrån början också, att det var ju mycket så där, var ju ingen hat och sånt i chatten, utan det var ju bara liksom... Det var ju nästan så att man fick stänga av chatten ibland, för det var liksom, man var tvungen att hälsa på allt och alla liksom, och satt och pratade skit och sådär. Och det är ju så man bygger ett community, att man liksom lyfter de medlemmarna som är med och bidrar liksom. Mm. För de tycker också det är kul såklart att medverka och sådär. Så att, ja, nej. Yes, yes. En fråga som jag tänkte komma in på förut, som inte riktigt hann där, men just den med live-scenen, vilka så stora torer och sånt har du varit på? Ja, nej, men det är samma där. Jag fick ju mitt första barn 2007. Så att enda egentligen som jag har varit på, jag är nästan uteslutande varit på Casino Cosmopol, och sen har jag varit på IPT i Köpenhamn. Det är väl typ det. Kul story i och för sig. När vi var på IPT Köpenhamn, där var ju... Satt vi och käkade frukost med han som vann IPT, den amerikanen där. Visste inte ens att han var på finalbord. Så här, vi hade varit ute och festat hela natten, och så var ju Hammarn från Falsheim, men han vann ju något sidoevent där. Så var det så sent på natten, så kasinot liksom hade börjat stänga ner, och så när han skulle få prispengarna så fick han gå in i köket bland alla kastruller och grejer, och fick ett kuvert bara. Då hade de redan dratt av dricks till, bara tagit 10% liksom, rakt av utav prispengarna. Det är ju helt sjukt. Gå in i köket och hämta pengarna. Ja. Herregud. Man är ju hört och sett sjuka saker, men gå in i köket och hämta prispengarna på en EPT Köpenhamn. Det var inte sidoevent alltså. Ja, okay. Det var, jag tror det var för de hade stängt ner liksom, så de hade lagt i en påse redan alla pengar, och så liksom när vi kommer upp och han beräknar, så bara, vad är det? Det fattas ju pengar liksom. Så de dricksar sig själva. Riktigt, det var riktigt sjukt alltså. Ja. Alltså Köpenhamn, jag har varit där och spelat någon gång. Jag vet inte, de kanske har fler kasinon, men EPT-gården, det måste ha varit länge sedan det gick en EPT. Ja, det var länge sedan. Ja, det var länge sedan, de har ju krympt den där toren rejält. Men jag vet, det var likadant. Jag spelade roulette, vet jag, någon kväll där. Så låg jag väl kanske såhär 1000 danska backar eller någonting, och så vann jag ett par hundra typ på någonting, jag kommer ihåg. Så jag låg ju fortfarande back liksom. Men hon vägrade ju snurra kulan för att jag dricksa. Och jag liksom försökte förklara så här, ja, men jag ligger ju minus. Jag har liksom växlat in 1000 danska och jag har 400. Ja. Och så vinner jag ett par hundra. Tycker du att jag ska dricksa då liksom? Och alla bara hacka på mig så här, ja, men dricksa då så hon kör då liksom, du vet så här. Och bara, det var ingen idé. Det var inga så här, det, 20 spänn eller vad det var liksom så här, men för oss som inte har dricks på kasino blev det liksom så här. Jag fattar ju också, jag gillar själva idén, och jag är en av dem som har försökt att få till dricks på Casino Cosmopol till exempel. Jag hade ju stående grej så fort jag vann. Fanns ju en i Göteborg som heter Christian som jobbar i baren där. Så fort jag vann en törre på kasinot, jag dricks alltid en lax innan jag gick hem i baren där då. Ja. Och då fick man ju service därefter också. Varje gång jag kom till kasinot i Göteborg när han jobbade, jag behövde inte säga någonting. Så fort jag satte mig ner vid bordet så tog det liksom 30 sekunder så stod det en Red Bull där liksom. Så att så de var ju man fick ju igen någonting, menar jag. Ja, alltså, ja. Nej, men det är liksom,
Så att så de man där, nej så där dit åker jag nog inte mer, tror jag inte. Nej. Ja, det är ju lite det var, skillnad. Det var väl, SM där också, men det kanske inte, det var inte Köpenhamn. Nej. År. Det var väl inte så lyckat heller vad jag minns, men alltså förbundets SM. Ja. Ja, det är ju, men det är ju lite, det är ju lite synd för det, jag tycker att det borde, men det är klart. Jag vet inte, man kanske inte vill ha det i Sverige, men det, alltså det borde ju gå att få till nu med alla med licenser och allting som är. Mm. Så tycker man ju att det borde gå att få till ett svenskt SM, men då, det är väl att licenserna är så dyr också. Jo, jo, ja. Dels är den dyr och sen är det att det går inte att göra en fest av det, utan det går väl bara att spela det eventet då liksom. Det är det som du får ha en tur. Jag tror de pratade om det i någon tråd som vi hade hos oss. De sa att man fick ha ett event. Och det fick man vara typ upp till 10 000. Man fick vara väldigt många personer i alla fall. Men det fick bara vara ett event. Och sen får du inte ha någonting liksom med cash games eller någonting sånt där. Så det är väldigt svårt att anordna. Ja. Men ja, det hade, alltså man måste ju börja någonstans också, känner jag. Så att det hade varit kul i alla fall. Men ja. Det är bra som det är nu med. Ja, jo, alltså det. Men vad tycker du om monopolet egentligen? Jag vet inte riktigt hur mycket du kan säga, men liksom det här med kasinomonopolet, vi har ju pratat om det ganska mycket och vad vi tycker om det. Vad tycker du om det generellt? Alltså jag tycker väl själva kasinomonopolet tycker jag inte är så konstigt i sig, för jag tror att det skulle man få öppna kasinon till höger och vänster och sådär, så tror jag att det skulle locka till sig fel typ av jag tror det skulle nog vara ganska mycket kriminellt styrt, om man säger så. Men däremot största felet som är ju att de som stiftar lagar och som gör de här alltså de som gör själva analyserna och själva liksom motioner och sånt och spelregleringen och sånt, de har ju kunskap, men de som stiftar lagarna, de kan ju inte applicera den informationen de får till. Så det är där det blir skevt att jag menar, en sån som Shekarabi gick ut där och gjorde det här insättningsstoppet under pandemin till exempel, som var helt idiotiskt. Mm. Man liksom, för det fanns, ja, du kunde fortfarande sätta in 5 000 kronor på 80 olika sidor. Vad spelar det för roll om du satte in på samma sida eller om du satte in på 80 olika? Det är där det brister liksom att de... Sen tycker jag att generellt sett enda som är... Enda nackdelen med spel är att det finns folk som far illa. Mm. Och då tycker jag att man börjar i fel ände, för att du kommer aldrig någonsin kunna begränsa antalet folk som far illa genom förbud. Nej. Det är liksom fel väg att gå, utan gör istället, låt istället de här spelbolagen som, alltså vi snackar ju om miljarder kronor som i omlopp. Så jag menar, idag om du har problem med spel och söker hjälp, det är jättesvårt att komma in till. Alltså, går du till din kommun idag och har spelproblem, så kanske du hamnar på i en sån här liten diskussionsgrupp som kommunen anordnar. Alltså, kom igen. Jag menar, alltså, så om du har spelat, om du har varit spelmissbrukare och spelat bort så mycket pengar, då har du fan redan betalat för den där platsen på ett hem liksom. Vill du komma till ett hem, har du den ambitionen och kommit dit till den insikten att du vill till ett hem för att bli frisk, då ska det finnas plats. Mm. Men det finns det inte idag. Det är jättesvårt att komma in till. Så att, då är det Kolmården och de här, men jag menar det kostar massor pengar, så kommunerna drar ju sig för att betala och så vidare. Låt spelbolagen betala istället. Ja. Jag tror de skulle vilja, jag tror de är villiga att göra det, eller talat. Jag tror de är villiga att avsätta pengar till en pott för sådana som är som far illa av spel liksom. Mm. Så att det finns platser. Den vägen tror jag man får gå. Så att just monopolet i sig, för att svara på din fråga, tycker jag väl fyller en viss funktion, men tyvärr så hamnar ju vi pokerspelare i kläm. Så tycker jag man kan, så kan man sammanfatta det. Jag tycker att monopolet fyller en viss funktion, men det saknas kunskap och förståelse av de som bestämmer, vilket gör att vi hamnar i kläm. Mm. Mm.
Jag tycker det är ett bra svar. Vi har pratat lite om att det är lite geografisk diskriminering också med att man tog bort det här i Sundsvall, även om de andra kasinorna gick väldigt bra. Så. Ja. För de som bor uppe i Norrland, det finns egentligen, alltså det är väldigt, alltså möjligheten att ta sig till Stockholm, det är liksom, det kostar ju mycket som helst då. Du kanske inte kan åka hela tiden, så att haft kvar det här i Sundsvall, eller om det är så man kan flytta det till någon annan plats där liksom, där, jag vet inte. Jo, men även om, vad fan, låter gå back då, de andra går ju plus liksom. Exakt. Så att jag menar, då får du väl dra in på något annat då, så det går mindre back då, för att tillgängligheten, har man en monopol så har man ju ändå ett ansvar för att tillgängligheten ska finnas. Exakt, det är det som jag säger. Det är det jag säger, vi ska bygga Värutan, alltså en hel stad. Lill Vegas liksom i Norrland. Lill Vegas, ja. Ja, det vore nog. Ja, det vore kul. Hur ska vi driva ishotellet? Vad sa du? Ishotellet. Ishotellet, ja. Ja. Alltså, hur ska man ens driva det? Alltså, väljigt. Alla får med. Man måste vara med i våran grupp och då får man liksom en roll i det hela. Det hade varit kul. Ja. Ni får ta in en utomstående finansiär som har OBG med deg. Ja, det är bra. Precis. Du pratar om det själv, förstår jag. Ja, om det vore så väl. Ja. Härligt, ja. Vi tänkte ju 10 år. Det kanske är det som är grejen då. Det är där pokern är i Sverige, att det är Värutan, det är där man spelar poker. Men ja. Frågan, vi har gått igenom lite historia, vi har gått igenom lite hur det ser ut nu, men också, vad tror du, hur tror du att pokern ser ut om 10 år? Vad tror du har hänt? Jag tror väl faktiskt, ärligt talat, att ungefär samma, tror jag. Däremot så är väl cash game kommer väl bara dö mer och mer, i och med att tekniken är online pokers största fiende, men det är också det som gör folk bättre, i och med att man kan mata så många händer på så kort tid jämfört med förr innan internet fanns, man liksom fick. Så att det där är ett nödvändigt ont, tror jag. Så att jag tror väl att pokern, jag hoppas att poker får en liten, alltså lite orolig är man väl för att folk ska lyssna på internet, för att alla såna här skandaler och sånt som kommer är ju tråkigt, men nu har det ju liksom varit även live som det har varit tveksamheter från och till, vilket är tråkigt såklart. Så att man, just i Sverige så tror jag att det är ett stort problem att poker har ett rykte av att det är liksom bara shady kriminella som spelar poker. Jämför med USA till exempel, så är ju, Greta 82 liksom åker till Vegas och spelar poker för hon tycker det är kul. Det är lite mer som bingo här i Sverige eller någonting. Alltså det är mer accepterat, det är liksom inget smuts kastat på det sättet. Så att jag tror att kan man på något sätt lyfta, alltså det är klart, skulle det ploppa upp lite pokerhallar och sådär, så skulle väl det, men det är väl, jag vet inte, det är väl en utopi kanske, men det vore ju kul. Jag tänker nu när det finns licenser, det har ju ploppat upp en del ställen som driver liksom öppet. Men det gäller ju att få det att flyga också, men det är väl någonting som skulle kunna hjälpa till för att liksom legalisera poker ytterligare i Sverige. Så att, ja, vi får väl hoppas. Hoppas jag också. Det här med licensen som ändå erbjuder, att det kanske skulle kunna vara enklare att driva en klubb. Vad jag förstått det, så ska det väl ändå vara ganska dyrt och ändå vara ganska tufft. Jo, det är det, men jag menar, man måste ju, alltså, man får ju hoppas att den liksom på något sätt skrivs om och att det liksom att det är en språngbräda för någonting som skulle kunna bli bättre i alla fall då. Yes. Men som sagt, då krävs det ju mycket krafter, alltså gemensamma krafter, för att få till en förändring. Då måste man ju, och där har man ju ett problem, för pokerspelare är ju av naturen både lata och egoistiska. Så att orka lägga tid på sådana grejer, det krävs ju lite eldsjälar och sådär. Och ja, det är svårt. Verkligen. Ja, det är lite tufft, det är som det jag sa med tekniken, lite det här med AIs inträde i olika saker och det här med att folk blir duktigare på att använda verktyg för att kunna optimera sina beslut och så i poker också. Så man får se lite vad som händer. Vi gick bland annat igenom detta i avsnitt 2 av Pokerpasset med VT för de som vill lyssna. Nej, förlåt, det var avsnitt 3.
Så har vi lite det också. Så ja, det händer en hel del. Jag tror också att det kommer vara så att man kanske kommer ändra lite former av Pokémon spelar. Att man kanske går över lite mer till folk. Det kommer bara vara knackturneringar. Det är det som är tragiskt. Alltså, det är det som är tragiskt. Men jag tror inte bara det. Jag tror att folk kommer liksom det här med 5 kort som man har och 6 kort som man har och allting. Folk kommer leta alla möjliga sätt till att liksom kunna gamla. Det känns som det kommer gå mer bingo. Alltså det är så. Och det hållet. Jag håller med lite faktiskt. Jag tror också att det är, ju större turmoment är, desto bredare tror jag att det blir tyvärr. Så att men samtidigt se. Är ju No Limit Hold'em är ju alltid så populärt och är så lätt att lära sig också, så att det kommer alltid vara stort. Tror jag. Det kommer det definitivt. Och sen kommer folk alltid spela live. Folk kommer kunna spela på klubbar och allting sånt där också. Så det kommer ju förmodligen inte dö där, utan det är väl online-scenen. Nej. I det stora hela. Usch, vad dystra vi var nu. Ja. Nej. Alltså, jag kan avsluta med någonting positivt. Så i alla fall, jag tror att poker aldrig kommer dö på det sättet, utan jag tror att det kommer vara den här höga nivån av pokern som kommer bli enormt mycket bättre. Folk som spelar No Limit Hold'em och spelar på väldigt hög nivå, där kommer konkurrensen vara väldigt, väldigt, väldigt stor. Jag tror att det är som att du spelar på lägre nivåer, du kanske väljer att spela på Svenska Spel. Man spelar mot de här som inte kommer studera lika mycket allting. Poken kommer fortfarande vara hyfsat enkel. Men såklart folk lär sig lite mer. Men så är det. Man, som du sa i början där med att poken liksom kommer inte leva för evigt på det sättet, utan man kommer behöva förändra sig lite, kunna plocka upp lite nya saker och kanske till och med prova ett helt nytt spel. För det är det jag tror i alla fall att det kommer hända med poken, att det kommer utvecklas. För man kommer inte spela poker som man gjorde förr. Jajamän. Så snyggt. Jag tror vi fick med det mesta i alla fall. Vi fick höra lite roliga historier, vi gick igenom lite frågor, vi fick höra lite vem Per är och vad han gör också. Och som du sa, du jobbar ju på poker.se, du jobbar på 1X2. Är det något mer? Tra.se också, va? Är det så? Ja. Yes. Det är väl det kanske som är just det här med pokerscenen överlag. Alltså när man är skribent på poker.se som jag är, så det är många som tycker kanske, varför skrev ni inte om det här, och varför skrev ni inte om det här, och du vet så här. Man, någonstans är det ju, alltså till exempel GG Poker är ju, vi rapporterar ju inte därifrån för att det ska ju drivas på något sätt också. Och om till exempel Unibet och PokerStars betalar för att synas, och så gör inte GG Poker det, skulle du då börja skriva om allt som händer på GG Poker, så skulle ju inte de bli så glada. Liksom. Då vill ju inte de här. Så att det där är en konstant balansgång mellan att vara liksom pokermedia som ska rapportera om allt som händer, samtidigt som man ska hålla sina kunder nöjda då. Alltså för att överhuvudtaget kunna finnas kvar liksom. Så att det är en stor balansgång, det är det. Men vi gör så gott vi kan, och jag tar jättegärna emot tips och sånt via sociala medier och sådär, om det är någonting som ni tycker är... Det är bara att höra av er. Yes. Inga problem. Vart kan man hitta det? Var man hittar mig? Yes. Ja, var hittar man mig? Om man vill ha ut dig på det sättet som du sa, med att man vill tipsa. Ja, men alltså Per med e@poker.se funkar alltid. Annars finns jag ju på Facebook och de här fina sidorna. Ja, exakt. Så att det är inga jag står nog i telefonkatalogen med, tror jag. Ja. Det finns någon sån numera. Sen lär du väl även göra någon gäststream hos oss på någon EU-stream eller liknande framöver. Så. Ja. Några känner ju säkert igen det också därifrån, eftersom du har varit med förr. Ja. Så, ja. Det är grymt. Suveränt, ja. Har du några avslutande ord, Per, eller ska vi runda av? Nej, jag vill bara skicka en shoutout till min kollega Andreas då, som är just det. Som jag, om ni är intresserade av ishockey, så in och följ honom på, han heter Ice Cool Betting med Z
på Twitter. Om ni gillar hockey. Jag har lärt mig oerhört mycket sen jag började jobba med honom. Jag sticker ut hakan och säger att han är Sveriges vassaste hockeytippare. Mm, det är kul. Han har siffror som kan backa upp det också, så att det är inget skitsnack. Det är jäkligt intressant. Och ni kör ju lite streams också på 1X2 på Twitch. När kan man hitta de streamen? Ja. Normalt sett tisdag, torsdag, lördag har vi kört, men nu det här halvåret har det varit bara torsdagar, lördagar. Torsdagar 17:30 och lördagar klockan 12. Nu har det varit bara lördagar klockan 12 ett tag, eftersom att hockeyn börjar gå mot sitt slut. Så att då har vi kört bara lite på lördagar, men vi hoppas väl att vi ska öka det antalet lite. Sen vet jag inte riktigt hur det blir med travet. Vi har ju kört lite så videomagasin med det. Förr twitchade vi ju travet också, men tycker inte Twitch är riktigt rätt forum för trav faktiskt. Folk vill titta lite när de känner fört när det är trav sådär. Så att det blir väl fortsatt. Men vi har ju faktiskt lanserat en helt ny sida nu som heter hockeystakes.com. En amerikansk sida som bara är NHL. Så att, det kommer vi nu jobba lite med. Släpptes igår faktiskt. Så att det ska vi jobba lite med. Så att det finns en hel del framöver. Finns en hel del. Mycket roligt att höra. Vi gör så att vi rundar av allesammans och tackar Per Monopol Andersson så otroligt mycket för att du deltog under avsnitt 5 av Pokerpasset med VT. Och också tack till alla som har lyssnat. Vi kommer synas nästa onsdag där vi går igenom avsnitt 6. Men vad vi ska prata om, det vet vi inte än, utan det får ni höra då. Så ja, tack allesammans. Så hörs vi när vi hörs. Ha det bra allihop. Ha det bra. Ja. Hej då.